Här kommer det en hel klunga med krokus. Det är väl de första som kommer här. Ja. Sen kommer det påskliljor. De har precis börjat att sticka upp här. Och sen finns det gröna som ska inte blomma förrän på eftersommar. Det är det. Som har övervintrat. Aj, aj, aj. Vad har vi mer på gång i sen rabatten? Fingerborgsblomma. De är rätt stora planter. Här? Här. Och de blir så här höga. Oj då. Precis fulla av blommor. Till rhododendron kommer de att gå. Ja. Sen har vi lite fler sådana här. Och sen har vi lite... lite krokus där också. Ja, titta. Det blir fint. Och sen kan vi gå och titta. För vi ska ha blåsippor här borta. Här har vi nog lite blåsippor. Det är något blått i alla fall. Ja, så är det blåsipporna. Är det de? Det är det blåsipporna. Och här? Ja, där. Hela vägen? Ja, ett stort stånd. Blåsippor där. Och snödroppor. Snödroppor. Sen kommer det fullt med gullviva här. Ja, titta, där har vi en vissen i alla fall. Gröna, fina blåsippor.